till oss på Arkiv Halland. Kom in så får vi se vad vi har mer här. Ja, här på Arkiv Halland så bevarar vi historien från olika föreningar och organisationer i länet. Och det kan vara allt från politiska föreningar till hjälpföreningar. Här har jag en protokollsbok för en nykterhetsloge i Träslövs läge som hette Havets lycka. Till festkommitté valdes Hulda Larsson, Alma Karlsson, Hulda Andersson, Carl Bengtsson, Carl Emil och så ett helt gäng här som skulle ordna någon fest. Vi har ju fått pengar från Sparbanksstiftelsen för att kunna möjliggöra tillgängligheten här till arkivet och att kunna ta emot fysiska besök och öppna upp för skolklasser och forskare som vill komma och studera i materialet. Och det är en väldigt viktig arbetsuppgift för oss att tillgängliggöra våra arkivhandlingar.